En av många hjältar mot Mora i måndags var Johan Rynor. Du kan ju berätta om den här passningen som många har pratat om efter matchen. Nej, men jag tyckte att vi fick lite tryck på dem och sen så kom Mark upp med pucken och låg ner den i runden till mig bakom mål. Och så såg jag att Ken gick ner på första stolpen, så då la jag en liten chans bakom ryggen till honom. Så gick den in. Och hur kändes det? Det var sjukt skönt med tanke på att de har hållit på och hånat oss lite och sådär. Så det var jävligt skönt att få sätta spiken i kistan och vinna matchen. Annars då, matchen, 7200 personer här i Tegera Arena. Det måste varit fantastiskt att vara på isen. Ja, det är grymt kul att spela när det är mycket folk. Och den stämningen och inramningen som det var igår, så blir det extra roligt. Nu väntar Borås på bortaplan. En liten annorlunda inramning. Hur gör ni för att ladda om? Nej, men det är ju... Vi kan ju fråga Karlsson. Han kanske har någon bra idé. Men vi får försöka att fortsätta spela vårat spel och se till att vinna matchen. Det är väl det handlar om. Vad vet du om motståndet? Nej, vi har ju mött dem här hemma. Alla lagen i den här serien är ganska bra. Så att det blir ingen lätt match. Men om vi spelar våra spel och har fart på skridskorna och sätter dit puckarna när vi väl får lägena, så kommer vi vinna den här matchen också. Det blir en ganska lång bussresa här under tisdagen. Vad sysselsätter du dig med då? Ja, jag sitter lite med telefonen och läser lite. Några boktips till våra tittare? Just nu håller jag på med Conny Gulden. Han är bra. Kan jag rekommendera.